träningsverk. Stackars, aj, aj. Ja, du sprang lite för långt. Sprang lite för långt, ja. Med nya skor. Oh, ah, ah, hej då. Oh. Jag kan inte gå med dig på gympan ikväll, inte, det förstår du väl? Det hade jag glömt! Har du glömt det? Ja! Du får gå ensam. Nej, jag vet, det är första gången. Nej, jag får se. Nej, men det, jag skulle vilja ha med mig två stycken såna här lunchlådor med mig. Ja. Och kan jag få det? Visst, bruna bönor eller stekt torsk? En av varje. Ja. Kan du göra ordning av bönor och torsk i låda och Charlotte? Ja. Tack ska du ha. Nej, du, jag får se. Jag tror jag väntar tills du blir frisk. Nej, men jag gick ju ner ett kilo. Tjena, Iris. Vad har du för gott idag då? Ja, så du äter på så här enkla syltar? Ja, det är ju bästa käket i hela stan. Jaha, jag trodde din favoritkrog låg nere på Karlbergsvägen. Vilken krog? Bruna bönor eller stekt torsk? Torsk, tack. Och en lättöl. Förlåt? Hej. Nej, men hej. Vad slår man ner? Ja, visst. Du får gå in och servera honom. Vem? Ska han äta här? Hej Iris, har du någon mat idag? Alltså jag borde... Här. Nej! Får jag försynt tala om att jag känner till hans piratkrog nere på Galbergsvägen. Mm. Då låtsas han helt oförstående. Att jag kommer att hälla torsken rakt över honom. Han gör det. Ja, du uppmuntrar mig. Tycker du att Charlotte har gått ner i vikt? Va? Nej, det vet jag inte hur så. Nej, men jag har blivit tjockare va? Ja, så det är dags nu igen. Oh, jag vågar inte väga mig. Alltså, du har inte blivit tjockare. Ja, jag tror att Helge tycker det. Han ska väl inte säga något med sin mage. Vadå? Oh, det är väl skillnad. Jag tycker i alla fall inte att du ska banta i kapp med Charlotte. Datorer. Vårt samhälle fungerar minst lika bra på den tiden vi använde papper och penna. Och en del av vår hjärna. Det gjorde det inte. Hjälp till här nu istället. Du skulle till exempel kunna ha jättestor nytta av den. Du skulle kunna lägga in hela ditt lager, varenda nubb, varenda tygstycke. Jag behöver ingen dator. Jag behöver någon som håller ut tapeten här. Och Iris, hela bokföring av kaféet. Nej, hon har kassabok. Du, jag köpte den billigt av en kille ute på Valla, va? Och han har lagt in ett specialprogram för V5. Och varenda QC i hela Sverige finns inlagd. Så nu, allt man behöver göra nu är att trycka på en knapp. Så har du ett bergsäkert system. Ja, men vad bussigt av honom att lämna ifrån sig en sån guldklimt. Ja, jag fick en kopia. Du, den gången vi fick in vår V5, då hade vi ingen sån där manik. Då var det datorhjärnan Helge som spottade fram de rätta hästarna. Ha! Du har väl aldrig någonsin lyckats finna en vinnare. Va? Har inte jag? Hur var det till exempel med Madison King? Det var en ren lyckträff. Vems fel var det att vi missade V5 den gången? Om jag bara får lov att fråga det. Du, Axel, du klarar inte ens av att vara hantlangare. Jag är tekniskt begåvad. Du, ta den där apparaten. Ta bort den innan jag klistrar in både den och dig bakom nästa våg. Det kan man ju inte snacka med. Ja, men när kommer Mia? Ja, hon kommer om en vecka. Du, jag ska till Finland några dagar. Ska du följa med? Tack så hemskt mycket, men det tror jag inte att jag ska göra. Hej, hej. Men jag ska upp till min lilla överste nu med lunchen. Tack. Hörru du, klarar du dig själv nu då? Ja, vi får se. Oj, ska vi se. Nej, men du! Det är mycket bättre! Ja! Men du ska inte ha en liten kaka till kaffet då? Jag kan, nej, jag ska inte ha det, förstår du. Nej, jag vill inte gå upp de där killarna som jag har lyckats gå ner. Jag tror nog att jag går på gymnastiken. Gör det? Jag har lika till, ja. Hej då, Pierre. Hej då. Ser du, det går riktigt bra. Ja, vad bra. Tack. Det var ju gott det här, Iris. Mm, det är sällan någon som klagar. Jag förstår om du är förbannad på mig. Ja, jag hoppas att du förlorar mycket pengar. För det gjorde nämligen jag när jag försökte konkurrera med dina hutlöst låga priser. Ja, jag är jävligt ledsen, men det var inte meningen att det skulle gå ut över dig. Så, inte. Nej, men det fattar du väl att jag inte skulle kasta mina affärer om jag visste att du skulle råka illa ut. Alltså, det var en kompis till mig som skulle köpa kaféet och göra om det till någon fransk restaurang. Och jag lånade ut lite pengar, men det var allt sammans. Ja, sen hade han några andra idéer i bakfickan. Ja, och då försökte du förstås stoppa honom med alla medel. Ja, jag gjorde det faktiskt. Därför att jag var på väg att förlora allt jag ägde och hade. Jag var ju tvungen att hålla gummi. Men när han sen gick i konkurs så skulle du veta att det var ingen som var gladare än jag. Jag kände mig faktiskt lättad. Hör du, försvinn härifrån.
Alltså, jag har bara gått i vanlig enkel folkskola. Jag har inte varit ute och rest i stora, smarta världen. Men så är jag inte helt korkad. Gris. Försvinn härifrån! Vad kostar det? Ja, jag bjuder. Men kom helst inte tillbaka. Nej då, inte som gäst i alla fall. Så ska han tas. Gud! Åh, nej, du skönt det känns så på det här sagt. Ja, det gör jag visst det. Alltså, han har förpestat luften länge nog här nu. Vad ska du ha? Va? Kaffe. Ja, ingenting annat. Äggmacka. Hej, Charlotte. Är du hungrig? Mm. Tänkte du få äta lunch hemma igen. Det är ju precis som förr. Ja, är det? Ja, det blir någon vana. Alltså, är det fisk? Ja, det är torsk. Nej. Varsågod. Nej, bruna bönor och fläsk. Visst du? Tänkte jag skulle överraska dig. Ja, det kommer att smaka underbart. Hoppas jag verkligen. Ta ordentligt nu, va? Ja, tack så mycket. Träffa Pierre idag. Jaså, har de kommit hem? Ja, bara han. Vi ska skiljas. Ja, det får